Tjena och välkomna. Jo, Jonathan är bakom kameran. Jonathan är bakom kameran. Hej. Och idag har vi tänkt att vi ska spela innebandy. Så vi kommer starta nu. Hej. Ni ser väl där. Ser då. Vad är det då? Hur ser vi det då? Så måste vi visa det här. Sen. Här är våra klippor. Ja. Sina. Det är min grubba. Och nu ska vi spela. Och här är Holberg. Så. Okej, nu kör vi! Vänta, hur ska vi prata? Jag betänker så här att vi får. Hej, vilka lag är vi? Kassa dig! Men vilka delar vi upp i? Jag tar en över. Okej, mot dig. Ja. Okej, Jonathan, kom till mitt lag. Okej, nu kör vi! Hej då! Jag kör här emot då. Se så här. Här är Jonathan, se så här. Där är Jonathan. Vänta. Se så nu då. Här är Jonathan. Tjena. Så. Hej, jag kommer vinna. Hej. Här är jag är bakom kameran. Okej, då kör vi. Sebbe då, då kör vi. Okay.
Vi gjør det. Det är Jonathan. Börjar fan bli. Jag ska bara hämta min. Det kan. Alltså vi. Nej men alltså vi kör mitt i match. Va? Hej då! Nej.
inte än. Okej, okej. Då packar vi ihop nu. Men vi kommer gå runt och göra massa saker. Vänta. Här på campingen. Nej, kan ni med jag ska bort. Fina. Ge mig också bort. Vänta, kan jag packa in denna i någon säffack? I den... Ja, vänta, vad har du din sån här? Va? Sån. Vad har du din sån? Vad fan? Var la du den? La du den där? Det var konstigt. Och den är där. Kan jag få lägga min i din? Min klubba. Okay. Matchen är slut. Kommer det gå fler? Men vi fortsätter med videon. Vi fortsätter med videon när vi... Nu går vi hem. Ja. Gottfrid, kom nu. Kom igen, Gottfrid. Gottfrid, kom nu. Gottfrid. Gottfrid. Du ska packa ihop nu. Ja. Gottfrid! Matchen är slut! Ja. Gottfrid! Vi ska packa ihop nu! Lyssna nu, Gottfrid! Gottfrid, lyssna! Gottfrid! Gottfrid! Lyssna! Gottfrid! Lyssna! Kom här nu! Vi ska packa ihop och gå och visa runt campingen. Sluta då! Gottfrid, kom nu! Vi ska packa! Vi ska... Nej! Jo! Nej! Gottfrid! Vi ska visa runt campingen här nu! Nej, jag är inte med! Hej då! Ja, då är du inte... Ja, då får du höra dig själv. Kom igen, Gottfrid. Det får vara... Ja, då väntar vi här. För vi ska visa campingen här. Nej, vi ska gå hem. Ja. Mamma, är det de som kommit? Nej, det gör de inte. Jo, det gör de inte. Okej, ska jag göra då? Ska vi se? Jag kan. Sitt på den då. Sitt på den. Så kan jag filma. Vi håller på att vänta på våran kompis. Yes. Och sen när vi kommer hem så tänker vi wrapa upp en video. Ja. Sen kommer vi lägga ut det på YouTube. Ja. Kom du. Någonting är inte på. Var kommer du? Tills du är färdig. Ja, precis. Ja, det är Arves som skiblar, som dribblar lite med bollen. Jag vet inte vad han gör för något, men jag vet inte vad han gör nu. Och han trimmar mig, han trimmar mig! Oj, oj, oj! Såg du, kolla. Nu väntar vi på Gottfrid ska städa. Kom nu Gottfrid. Åh ja. Åh. Jag vill ha livet bestängd. Kom nu. Ja, nu ska vi gå hem. Ja. Där är Oliver. Nu tar jag över här. Okej. Och vi är på väg hem nu. Så när vi är hemma så rappar vi upp videon så sagt. Så då vinkar vi hej då. Ja. Okej. Ska du över? Och hej, det är Gottfrid. Hej. Jag var tacksam för sin barn. Vad jävla.
Det går fel. Tjena. Tjena. Det är Robert. Tjena. Och nu ska vi. Och nu ska vi lägga. Nu ska vi lägga det här på YouTube. Ja. Och men nu går vi hem. Ja. Nej, det är slut. Matchen är slut. Och tre, Martin och Wittlund. Ja, nu går jag hem. Ja, då. Sen så får du öppna och ta ut min klubba. Du, vill jag ska vara youtuber. Ja. Mm. Ta över nu. Ja. Nu ska vi gå hem så ska vi visa föräldrarna. Ja. Yes. Ska jag säga? Vänta, jag går den sista biten med kameran. Okej, vänta. Ni kan ta över. Nu är vi hemma. Snart. Vänta. En jätteliten bit kvar. Okej, okay, vänta. Nu måste jag. Så, nu är vi hemma. Hej då. Välkommen. Vi ses i nästa video. Hej då.